Domen kom snabbt. 36-årige Abraham Ukbagabir leddes ut ur rättssalen i handfängsel och åklagaren var nöjd med rättens utslag. Ja, det innebär ju att han har nu idag dömts för två fall av mord till livstidsfängelse och man har också tagit beslut om utvisning. Det innebär ju då naturligtvis att jag får gå igenom det här tillsammans med min klient då, men jag skulle bli väldigt förvånad om vi inte beslutar oss för att överklaga då till Svea hovrätt. Det var den 10 augusti. Abraham Ukbagabir hade just fått besked av Migrationsverket att han skulle lämna landet. Han åkte till IKEA tillsammans med en bekant, tog knivar och attackerade två för honom helt okända personer. En 55-årig kvinna och hennes 28-årig son avled inne på varuhuset. Men att han dömdes till utvisning efter avtjänat straff är inte okomplicerat. Just nu utvisar Sverige inte till Eritrea. Men precis som jag sa under förhandlingen och som även domstolen beaktade i sitt beslut så vet vi ju inte idag hur det kommer att se ut vid den tidpunkten då det eventuellt blir aktuellt med ett frisläppande. Hur ser du på utvisningsbeslutet? Det kommer jag att tala om när jag skriver mitt överklagande till hovrätten. De anhöriga har haft ett målsägarbiträde som sammanfattade rättegången så här. Man kan inte ta till sig den här hemska gärningen och med de förklaringar som gärningsmannen lämnar. Det är svårt att förstå. Det är en vidrig händelse som de här efterlevande kommer att få leva med resten av livet.